Det här är väl en favoritbil. Jag har 2 stycken sådana här Tempo Matador från 1950. Det är en gammal pickup som gjordes i Harburg utanför Hamburg i Tyskland. I förra veckan träffade vi Christer som har Porsche och Volkswagen i blodet. Han renoverar en Porsche 356, han tillverkar delar, han har otroligt mycket prylar. Och idag ska vi titta på resten av hans grejer. Hur många bilar har du haft, tror du? Oj, just i folkvagnsvärlden där menar du? Ja, jag vågar faktiskt inte säga. Jag vet att jag hade något på 20 GIE på 80-talet där och sen vet jag inte hur många folkvagnar det är, men det är plus 50 någonting. 50 till 100 stycken kanske, någonstans däremellan. Mycket har ju blivit delrenoverade bilar. En lyxbuss har jag renoverat. Och jag har ju haft någon A-bil men alla har ju inte varit från scratch, men det har ju varit mycket jobb med många bilar liksom, så att man har ju hämtat mycket skrot också genom åren, så att om man räknar in det så ligger det väl där någonstans. Det här tycker jag är det roligaste nästan, det är att hitta en originalbil det är så fantastiskt att köra dem jämfört med både renoverade bilar och slitna bilar. En bil som den här som har gått, en 61 som har gått 9000 mil nu strax. Och det är nog bland det trevligaste man kan köra i folkvagnsväg på något sätt. Det är ingen raket precis på något sätt, men den funkar perfekt i trafiken. Man kan hänga med i den och allt känns så tajt och så bra. Det var också en sån där lite rolig grej när jag kom över den här bilen, för vi var neråt Sölvesborg och körde och campade med bussen där, och så kommer det par gående och vi kom och pratade lite om, de hade åkt mycket och skulle flytta ner till Portugal och sådär, och sen nämnde han att jag har 2 folkvagnar stående på en lada uppe i Köpingstrakten. Ja visst, det kan ju vara intressant att gå på vad det är, så jag tänkte jag har ju tillräckligt med projekt och det. Så visade någon bild på en split-folkvagn som är ombyggd efter Wheels-konceptet som var en gång i tiden, där de hade sänkt och modifierat och gjort om jättemycket. Den var inte så spännande, men så var den här också aktuell då. Så det blev att jag köpte båda, och det har nog varit det roliga vid kontakten, och det är jättekul att få följa deras resor i Portugal och lite överallt, och de frågar hur det är med folkvagnen och så vidare, och så säger jag att den mår gott och trivs bra. Så den här kör vi mycket. Det här blir söndagsturerna, badbilen och vad det nu än är. Det är framför allt, och så semestern är ju självklart lyxbussen. Det är ju ett heligt ämne när det gäller. Nu har det kommit till en moderna husbil i familjen sedan förra året. Så nu är det ju lite tvister om vilken bil vi ska ta då. Och när hon ser att jag blir ledsen när vi inte ska åka bussen, så brukar hon säga att vi tar bussen och åker då. Så då brukar det bli den, för det är spartanskt, det är enkelt, det är jättetrevligt helt enkelt att köra den. Jag älskar att köra den, även att man sitter ju som en anka, man sitter över framvagnen, det gungar och det är ingen krocksäkerhet, och den nästan välter i feldoserade rondeller eller någonting, men jag gillar det där, man ska köra bil. Man behöver inte åka med alltid, det kan man hoppa i en Passat eller något annat och åka i det, i så fall. Men allt har sin charm. Jag gillar det gamla, och jag gillar när det är inte sänkt kanske, för jag tycker att det går mycket bättre. Jag kan köra ut lite över stock och sten med min buss och frikampa på olika ställen genom att köra ner in till en älv eller något, som har varit i Norge och mycket och kört i Geiranger, Trollstigen, och norska fjällen är ju fantastiskt, och då är det ju exemplariskt med en orörd buss, för den har ju den här styrkan, och tack vare den reducerväxlarna då, som gör att utväxling på den blir den ju stark då, så då funkar det även med en svag motor. Jag trodde du först tog körförbud, men det gör du inte. Ja, men i det här fallet så är det något annat än körförbud. För den är med andra ord inte till salu, så därför har det blivit köpförbud på denna. Så att den passade rätt bra att sätta på den. För det var någon fyndig på jobbet som hade klistrat dit lappen, och då tänkte jag att då måste jag ju ändra om den då. Det är lite speciell än, för det är ju lite kollekoncept, eller dåtidens kollekoncept. Om man tittar på fotstegen som normalt sett brukar vara svarta, så är de ju färgade ihop med ratt, lite dörrsidor, även matt
rattorna, växelspaksgummit och så vidare. Så därför gör den också lite speciell och jättefin originalinredning. Som när jag fick tag i den så var det ju givetvis svarta fotsteg, för de flesta har ju rostat upp och blivit utbytta. Men så var det en god vän, Thomas Persson från Skåne, så då hade han 2 nya sådana gummin till fotstegen där. Och det var en sån här detalj som gjorde att bilen blev komplett på något sätt. Så man ser det där med detaljerna som kan göra att man snöar in och blir ännu mer kär i någonting. Det har sin charm det där. Men du hade inte kunnat sätta på någonting från en 70 på den här, utan det ska vara från rätt årsmodell? Nu försvann min hörsel lite där, men vi kanske ska släppa det, tror jag. Ja, men rätt ska vara rätt då? Ja, alltså på en 70 är ju jättetrevlig när de har sina detaljer, och en 61 är ju ännu trevligare när den har sina detaljer, så att man ska nog hålla isär på det där. Sen säger jag ingenting, de som sätter på någon detalj från någon nyare till något annat för att hålla igång det och ha kul med det. Då köper jag det alla dagar i veckan, inga problem med det. Men sen är det vad man själv lägger ribban och gör någonting. Så att jag tycker det är kul med detaljerna, att det blir kanske rätt. Men jag uppskattar ju lika mycket mångfalden och den här outlawn och att man sänker folkvagn lite fram och höjer lite bak och har lite olika storlekar på fälgar. Det finns ju mycket sådana här, och stor motor och så vidare. Det är ju, jag älskar ju att se det. Den här fick jag av en när jag var uppe och köpte delar i Gällivare. Så kommer man in i garaget där, jag åker 303 mil tur och retur en påsk. Kommer upp och köper den här folkvagnen utav honom, och han bjuder på påskmiddag där på kvällen och man samspråkar med deras familj, och sen kommer man en sån här liten detalj att den här måste du ha. Det är en 6 volts bilpett vattenvärmare då. Så man kan värma sitt kaffe eller vad man har med sig då i bilen. Det här står bara en pryl i en hylla, men just den där, vad jag har varit med om, den här lilla prylen, den är ju liksom, det är ju bara jag som ser det. Det är ju sånt där som ligger kvar då, som man kommer ihåg med alla de här roliga grejerna, eller man var på marknad och hittade en helt unik verktygstavla som var specialverktyg för Volkswagen. Vilket skick när man bara torkade av när man kom hem. Det var jätteskitigt och dammigt, och man satt där och tvättade varje verktyg, och lite ovanlig tavla också. Rasol, det var liksom inget känt. Och Ghidorah var ju också ett märke som var mycket Volkswagen. Den här är väl någonting som jag tillverkar via en firma. Det är ju till 911. Tillverkar sådana här instrumentpaneler. Vi har tagit fram ett verktyg under 2 års tid för att få göra panelerna som de var som originalet, med skumformad vinylfolie och då fylld med skum, som det ska vara, med 7 stycken plåtar som ligger ingjutna på olika ställen i skummet då. Så de är gjorda precis som originalet gjordes. Så de har jag tagit fram för några år sedan, och hade väl ett gäng som jag tog fram för jag skulle behöva lite till mina egna bilar. Sen så blev det inget mer. Sen har jag mer eller mindre stannat av sen då. Så att man var ju tvungen att göra några stycken för att kunna finansiera verktyget bara då. Så att det var ju firmor i USA som var intresserade, och Porsche själva var jätteintresserade. De hade en instrumentbräda nere på Porsche Classic och tittade på den i en månad. Och tyckte väl att det var fantastiskt, så att de ville ju köpa verktygen, och de ville ha ensamrätten i upp till 15 år. Och så skulle jag producera uppåt 150 paneler om året. Men då sa jag nej, det var inte så roligt längre då, för det finns inte möjligheter heller att... Och sen finns det ju ett antal tillverkare, men de tillverkas inte som originalet. De är uppbyggda på glasfiber, och de väger kanske 7-8 kilo jämfört med den här som väger ner 2,5 kilo. Det är alltid kul, men då ska det ta tid också. Jag har inte tiden till allting, så att det gäller ju att hålla... Ja, om man ska få ihop allt innan man stiger av, så är det ju kul att få ägna det man tycker är roligast istället. Och det handlar ju inte om att... Det var kul att ta fram det, men att sälja det sen är inte så lika roligt. Så att då kan det kvitta. Men det är inte bara bilgrejer här inne, såg jag. Ja, det var ju en sån där annons i Classic Motor för 25 år sedan kanske, eller något liknande, som man såg att det fanns en trevlig Mercury-motor, en sån där rak 6-cylindrig sak som Power of Tower
De säger att det är en av världens vackraste båtmotorer och det tyckte jag väl då. Och i år blev det verklighet så då köpte jag mig en för jag tyckte att det är väldigt vackert. För jag åkade köpa en båt för 2 år sedan. Och en gammal Marieholms bruksbåt som är gjort nere utanför Värnamo. Tyvärr ett lite för stort renoveringsobjekt. Det är trä och det mäktar jag inte med och det är för dyrt att renovera den helt enkelt. Så att jag får se lite vad det blir. Men jag försöker hitta någon annan båt så jag kan i alla fall ta någon tur med den. Men jag var tvungen att skaffa motorn i alla fall för den pryder sin plats i alla fall. Och här fanns det fina grejer. Ja, det är också lite från olika historier, olika delar. Och det här är väl en favoritbil som jag har. Jag har 2 stycken sådana här Tempo Matadorer från 1950. Det är en gammal pickup som gjordes i Harburg utanför Hamburg i Tyskland. Kom väl till mycket under efter kriget då när det var svårt att ta sig in. När det var så mycket sönderbombat och sånt där. Det var ju ganska spartanska fordon med folkvagnsmotor. Ja, där hittade jag kopplingen. Jag tänkte varför... Ja, det är ju tyvärr så att det råkar vara en luftkyld VV-motor i de där som gjordes bara mellan 49 till runt sommaren 52. Då. Sen så tyckte ju Volkswagen givetvis att Tempo var en för stor konkurrent till deras egen Volkswagen-buss och det, så att då försvann ju leveransen av motorer till dem så att då fick de ju gå över på vattenskadade motorer sen. Men jag har givetvis lyckats med både lite tur och lite annat i bilden som har gjort att jag kommit över 2 stycken sådana där. Så. Och då var jag tvungen att ta med mig den in givetvis nu när jag fick ett rum. Fick ju bygga mig ett litet extra rum här så då fick jag ju rum med lite rattar och lite annat. Så att, då fick jag även tag i en liten, som jag själv tycker är en väldigt charmig, liten apoteksdisk. Ekos gamla apotek. Så var jag tvungen att pilla till det lite snyggt sådär så det passade och hade man lite prylförvaring med. Vad är det här för grejer då? Ja, tyvärr så är jag ju nörd och manisk samlare av olika saker. Då något tillfälle så samlar jag mina rallygrejer, då har jag alla åren till dem och emblemen. Och är det inte små leksaksbilar så är det väl blomvasa till, ja. Blomvas? Bilblomvasa som satt i många bilar på 50-60-talet var ganska vanligt. Och då kom jag över en sån skylt som de hängde på mackarna och det här man kunde köpa dem många gånger. Sen gjorde jag lite kopior på dem och så hängde jag upp vasarna på några sådana här så jag har ett gäng till kan jag säga. Men ja, några fick vara upp i alla fall. Bensinpump var det också? Ja, bensinpump det är väl sånt som också förknippas med den här hobbyn så då får man väl också ha med den inomhus. Den är inte ett barskåp så att den är en bensinpump. Nej, det finns mycket sådana små detaljer och det är ju rattar också här inne. Och rallyskyltar är också mycket trevliga saker att samla på. Så att, leksaksbilar och modellbilar av olika slag och ja, affischer och litteratur. Det finns ju också väldigt mycket broschyrer. Och, ja, det finns så mycket så att man märker att man har blivit gammal nu. I alla fall man har hunnit med lite. Det är någonting som har legat mig varmt om hjärtat i många år. Här är ju tillbehörsrattar till Volkswagen, passar även Porsche men satt väl kanske inte så mycket på dem men det fanns väl en och annan. Det har ju verkligen varit någonting också som har blivit svårt att hitta. Innan kunde man hitta dem på lite marknad och sånt där men nu vill väl alla väldigt många i alla fall tycker det är kul att ha en annan rätt än originalratten i. Lite kul, olika emblem på den, finns ju stadsvapen och Sankt Kristofferus är ju vägguden så det har ju många som satt i ratten eller på olika emblem. Liten väldigt speciell, liten unik ratt som jag har, finns inte så många kända kvar i den så att den har blivit väldigt eftertraktad. Kan väl inte personligen säga att jag kommer sätta den i någon bil för den tycker inte den är så charmig i en bil kanske. Men det är ändå kul att ha samlingen så blir den lite mer komplett när man har hittat det där som många har om man säger. Det är en instrumentbräda till en Volkswagen lyxbuss. Upp till 1954 i alla fall så fanns deras instrumentbrädor som var löstagbara också. Sen blev de ju fasta då, men i det här fallet så har jag plockat in 3 olika Telefunken-radioapparater i den. Normalt sett är det ju kanske en radio och sen var det en blindlock med ett VV-märke och så var det hastighetsmätaren. Glasskåpen innehåller väl, det är väl som vanligt när jag samlar någonting så fastnar jag i någonting och här fastnar jag ju lite
Porsche, olika baklampor, blinkers, bakljus, olika av de lite tidigare. Sen har det väl varit, det är ju lite bussljus, olika, lite äldre och lite senare bussljus, och det är lite tidiga, till de tidigaste folkvagnarna, kromade ljus och jetljus. Det här är US Only 55, fanns bara i USA. Det är egentligen en samma kåpa som jetljuset, fast utan den här hjärtat som den heter, som är bromsljuset då. Så har man väl samlat det, och sen har det väl blivit lite Porsche-kuriosa längre ner med en brevklämma med en typ nördig ratt på. Ja, det var Porsches 50-årsjubileum. Då fick man några små spritflaskor och lite emblem där. Och det är också Porsche-relaterade saker som såldes på 50-60-talet. Porsche, de här bordstukarna och servetter och rally. Det är ju både Monte Carlo och olika. Jag har varit hos lite förare som har bland annat samlingar som Allan Borgefors hade, hela hans gamla privata prissamling, lite andra förare som har kommit i kontakt med, som har sålt ut lite olika saker. Så längre ner lite äldre VV-saker med en Becky Monza-radio och lite detaljer som satt folkvagnar de tidiga. Och lite tillbehör av olika slag när det gäller Volkswagen. Längst ner på golvet ligger den här lilla Göt choklad i. Jag har provat men misslyckats. Jag är väl sån, jag är periodare. Kanske inte med starkdrycker men med olika saker som tillfredsställer mig. Och haset är ju också givetvis en sån. Ja, de är ju trevliga att ha i reservhjulet, för just de där lådorna är ju alltid förknippat med Volkswagen, som hade de med reservhjulet med de här verktygen i då och sånt. Så att men det fanns ju ändå det mesta så att säga, som man kunde göra en liten service eller med fläktremmar och lite annat. Så. Något som jag då tycker är kul, som jag sa innan, det är ju de här tutknapparna med olika motiv och Golden Lady och det är Sun and Moon och allt vad de heter. Och sen hade ju även Goliath och Glasbil hade ju också något liknande tutknappar. Så det, och Borgvard hade ju också sin lite olika instrument, har man ju också hittat några lite klockor. Det här kallades ju rallypanelen och satt på Valens folkvagn. 53 och 57. Klocka fanns också för det här högtalargallet. Så rallypanelen satte man ju istället för högtalargallet som var bara ett gall original. Och rattklocka som man satt i centrum på ratten. Det här är en klocka som man satte i backspegel, genom backspegelarmen. Lite från handskfackslucka. Längst upp är också en sån här sökarlykta man satte på backspegelarmen. Eller backspegel i ena hållet och sökarlykta på andra sidan. Hella tog ju fram en fläkt som man kunde ha på instrumentbrädan och fläkta sig kraftigt, för då saknas ju lite ventilation med folkvagnen om inte man drar ner sidorutan eller öppnar ventilationsrutan. Huvudornament som satt på huven som skulle föra bort vinden med olika typer av insekter på vindrutan. Så det har ju funnits gigantiskt mycket varianter på tillbehör till Volkswagen. Det har ju väldigt många anammat givetvis, för det var ju ett ganska så stort märke får man ju säga ändå på den här tiden. Efter kriget så var det väl en av de stora tillverkarna som kom igång ganska tidigt med en folkbil som många hade råd med. Så tur var väl att kunde få fabriken att överleva, för den var ju ganska sönderbombad en gång, så att det är skönt ändå att de har varit med. För nu jobbar man ju själv där, så nu har man fortfarande ett jobb tack vare det. Så det har väl levat med hela livet, det här med Volkswagen, och ligger fortfarande än när man jobbar på Volkswagen än. Det är ju både gamla och nya bilar. Jag har samlat lite, egentligen tyckt varit lite olika modeller. Jag har fastnat då mycket. Bussarna är jättekul, olika sådana. Men sen när man tittar på de här som då är nytillverkade, Sunstar som är en helt fantastisk detaljrik rom. Här ligger till och med hjulmuttrar. Man kan ta den alla hjulmuttrar. Man kan öppningsbara handtag och mycket detaljer på dem. Lite roliga tycker jag. Tittar man på de här lyxbussen, är precis en sån här som jag renoverat en gång i tiden som en kompis till mig äger idag. Sen har man väl samlat olika Porsche-modeller också. Det är väl lika så där. Det är väl både nytt och blandat här. Distler är ju en av de
som kanske var kändast utav den tidens modeller. Här har jag en modell som är sedan 39. Det är faktiskt tillhörande kartong egentligen. Jag har inte fått plats med den, men där finns alla de här vägmärkena till Zurich Autobahn. Den är rätt så tidig, från slutet 30, början på 40-talet. Ja, jag har fått fram. Det var också något som man råkade hitta på en auktion i Tyskland nu för lite sedan, nu i vintras. Ett trevligt paraply som också passar när man blir äldre, som man har en sittfunktion i. Så man fick kunna sätta sig, och så står det givetvis Porsche på det hela. Så det är ju sådana där små kul samlingar som man har samlat genom åren, och det är klart att man slutar ju inte leka, tror jag inte. Jag tror aldrig kommer göra det. Vad är det som hänger på väggen här? Lite mobilhäst. En Pegasus måste man väl alltid ha i sovrummet. Det är alltid trevligt att känna att man svävar iväg något i drömmarna. Man får ju rida på vågorna så länge man kan och är med i matchen. Man märker när åldern tar ut sin rätt, så att det gäller att leva upp till det man har drömt om och tycker är kul. Och det, uppenbarligen så tycker jag ju att detta är kul. Jävligt kul. Jag hoppas att det pågår några år till. Än tänker jag inte ge upp i alla fall. Det är så mycket historia med allt det här samlandet och vilka människor man har träffat och vad man har gjort överallt. Det tycker jag det är lite tjusning med prylar. Det är kanske mycket därför mycket ligger kvar också. Att man har liksom träffat mycket människor, man har gjort mycket och varit på många ställen och konstiga platser. Så man bara längtar tillbaka de här speciella kuferna till några farbröder som har bott ensamma i sitt liv. Man har gått in och knappt vågat dricka kaffe där för det är nästan mögligt i koppen. Eller, ja, det finns ju så mycket tjusning med det där. Vilken fantastisk samling. Ja, lite skrot har man väl hunnit med genom åren. Det är väl så. Det är väl... Härligt att du bedömer det som skrot. Jag tycker det är väldigt fina grejer. Ja, mycket har ju varit skrot en gång i tiden och mycket skrot finns ju kvar, så att säga. Så att man säger ju alltid skrot om det, sen så kan man ju förädla skrotet med till de nivåerna man vill eller inte vill. Så att säga. Det är viktigt att man gör det till sin egen betraktelse vad man värdesätter och tycker är kul. Ja, du har ju väldigt fina grejer här i garaget, men jag vet att du har fler fordon som jag hemskt gärna skulle vilja komma tillbaka och titta på. Så ja, det finns väl någon till, tror jag. Ja. Jag har det på känn att det finns roliga grejer här. Så vi får säga på återseende då, så syns vi framöver. Jajamän. Trevligt. Tack så mycket. Tack. Hej då. Hej.